Strax före jul knäppte det till och blev kallt. Och sen satte det just snö, alltså det var en glädje åt det. Nu hade alla bråttom i Katthult, för där gjorde de minsann jul ordentligt. Man fick knappt plats själv i köket för alla paltar och fläskkorvar och grynkorvar och hackekorvar som trängdes där med skinkor och sylta och rebenspjäll och jag vet inte allt. Ja, det är ett enda stort slöseri av anvett. Men sparva ska ju leva det också när det är jul. Det var fler som också måste leva när det var jul. Alla jonen i fattigstugan. Emils mamma skickade Emil till fattigstugan med julmat. Korv och skinka och sylta och palt och allt möjligt. Är det inte själv Emil? Mamma ville skicka lite mat till er. Lite julmat. Gud signe henne. Jag ser hon har ett gott hjärta. Ja, för kära mor i Kalle. Hon vet vad de fattiga behöver. Och snuset här är särskilt för Alpins farfar. Alltså, jaha. Ja, då ska han väl få det då. God jul allesammans. Hälsa och tacka mor så mycket. Ja, det ska jag göra. Få se vad här finns nu. På julafton ska det bli av. Och jag som var så hungrig. Ja, det var kommandoran det. Det var hon som bestämde i fattigstugan. Jag skåp uppe på vind. Och gnåde den som sticker näsa dit. Och så kom julen. Nu ska vi ha livet! Det är blås! Jag är Emil, en liten rar gosse. Mm-hmm. Han gör inga hyss när det är jul åtminstone. Nej, du gör inte det, förstår du?